Hey, YouTube-venn. Det er Robert Larsson her. Hva tykker ni om Sveriges prestationer i bandevian? Jag vill höra lite från er och vill att ni gärna skriver kommentarer och sånt där. Jag tyckte att Sverige gjorde ganska skapligt turnering, förutom matchen mot Ryssland i gruppspelet. Det var ju katastrofalt. Och sen var vi ju väldigt nära att få stryk mot Kazakstan i semifinalen. Vi lade gunna med 4-2 efter var det straffar. Och på straffarna så vann vi ju. Det var väl bra. Sen så mötte vi Ryssland en gång till. Och när det var 20 minuter kvar så trodde vi alla att, att Ryssland skulle vinna. För då ledde nämligen Ryssland med 4-2. Men Sverige är ett bra bandelag, då risar de. Sverige gjorde den med 4-3, 4-4 och sen 4-5. Och det resultatet stod sig. Så då blev Sverige världsmästare. Okej. Ja, jag ska informera om mer sporthändelser under veckan. Så ni får ha det så gott. Hej!